En bil som ska vara bra på många saker måste ofta kompromissa med vad den är bäst på. De här skorna är en ganska bra liknelse för man kan. De är eleganta, men de har en smidighet tack vare gummisulan. Dess höjd gör också att man i teorin är lika hemma på jaktpasset vid en myr som på en fästing i stan. Inte för att man någonsin skulle få för sig att dra ut i skogen med de här skorna, precis som man kan. Fast det beror ju på vem som sitter bakom ratten. Porsche Macan är ju tänkt att bli en ny storsäljare för Porsche. Faktum är att redan första året så har Porsche kapacitet att tillverka 50 000 bilar. Alla är slutsålda. Det innebär att det är ungefär ett års väntetid på en ny Macan. Är den värd pengarna? Det får du läsa i nästa AMS. Men vi kan säga så här mycket att Porsche säger ju även att det är en sportbil bland SUVar. Det mest naturliga är ju att jämföra Macan med Audi Q5. De bygger ju på samma plattform och de ser ju i stort likadana ut. Porsche har ju ändrat om formen lite. De har ju varit noga med att bygga om motorhuven till en sån här clamshell-huv som öppnas hela vägen ner på sidorna. Sen så sitter man även lägre i Macan för att få den här lite sportigare känslan. Den största skillnaden som man faktiskt har gjort jämfört med Q5-man, det är att man har ändrat tow i framhjulsinställningen eller framvagnsinställningen med 2 grader. Annars är det precis samma hjulupphängning med skillnad då på dämpare och fjädrar. Till exempel så går ju Macan att få med luftfjädring och adaptiva dämpare. Det går inte i Q5. Versionen vi kör i vår test, det är en Macan Diesel S. Eller som på Porsche-språk då heter bara Macan S. V6a, 3 liter, 258 hästar. Vilket är faktiskt mer än storebror Cayenne har, som bara har 245. Den här är matad till en 7-växlad PDK-låda, medan Cayenne får en 8-växlad iSIN momentomvandlarlåda. Som motstånd har vi även en Audi SQ5, V6a med turbo såklart, diesel, 313 hästar. Och en BMW X3 3.0 X-Drive. Vi har ju såklart listat ut vilken av de här bilarna som gör vad. Vi har ju den självklara dagishämtaren. Vi har den självklara asfaltsmiskaren. Vi har den självklara långfärdsresenären. Och vi har den självklara hybriden mellan allt som ter sig bäst helt enkelt. Och vilken av dem det blir, det får du läsa i Automotorsport nummer 10. Fortsätt filma. Ska vi göra om den här sista? Thank you.